Op juf nummer 4, du vet att 15 873 gånger 7 är 111 111. Vad är då exakt samma siffra där? Den där. Multiplicerar med 21. Men 21, du har lärt dig att 21 är också 7 gånger 3. Det betyder att den är lika med den. Men du har också gånger 3. Så det måste vara, jag skriver här med 3, 3, 3, 3, 3, 3. Alltså 333 333. Alltså 3 gånger större betyder det. Det finns där.